Programledaren och radioprofilen Gry Forssell körde för fort och stannades av polis. Men efter hon bötfälldes gjorde hon något som kanske inte alla som just fått en böter gör. Hon tog nämligen en selfie och passade även på att hylla yrket. På Facebook skriver hon om tacksamheten över att trafikpolisen håller koll.